Välkommen till Skador Häst, du pratar med Helena. Precis som Helena är vi alla på Agria hästmänniskor, ridlärare, ryttare och ponnyföräldrar. Hos oss får du alltid prata med handläggare som kan hästar. I de allra flesta fall får du skadereglering och ersättningsbesked samma dag. Vi har egna veterinärer som hjälper våra handläggare att ge dig snabba och korrekta besked. Vår direktreglering är öppen varje dag och ger besked på ett par timmar. Du kan också ringa Agrias telefonveterinär som är tillgänglig kvällar och helger. Ja, och eftersom vi själva är hästägare så vet vi hur viktigt det är att få snabbt besked.